sjukaste jag sett! Jag kan inte... God dagens mina vänner, idag är vi tillbaka, fast jag är inte vi utan det är bara jag idag, André, här på Custom Clubs. För att som ni har varit med om, vi har lite sjukdomar. Våran eminenta verkstadsgubbe skulle ha varit med oss idag, men han är också sjuk idag så att idag får jag köra solo. Men det är ingen film med det. Så att jag tänker att jag kör på med lite extra bred göteborgska så att ni känner er riktigt välkomna. Och vad är det vi ska göra idag? Jo, så här är det att vi får väldigt mycket frågor om hur bygger man klubbor? Bygger ni klubbor själva? Hur gör man det? Byter man grepp? Vad är svingvikt? Och så vidare. Så att idag tänkte jag att vi kort och gott egentligen bara ska få följa med när jag ska bygga ett set med golfklubbor. Och vad är det vi ska göra här idag kan man fråga sig. Vi har ett exceptionellt fint huvud. Vi har Miura 502 svarta. Vi har ett LE golfskaft 120 stiff. Vi har Iomic Sticky Midsize svarta grepp och helt vanliga fina små svarta feruler till detta. Kunden som ska ha detta ska ha dessa en halv tum kortare med 1 grad flat i lie. Så att ni får helt enkelt följa med på allt vi ska göra här idag. Okej, det första som vi ska göra när vi bygger klubbor, det är så att det sitter en riktigt bra och fin yta så att limmet fäster både skaft och huvud. Så att vad jag vill göra då, här inne så vill jag rugga upp ytan lite så att limmet får en fin yta. Så jag har en sån liten fin stålborste där, förstår ni? En fin liten borrmaskin och sen så bara kör jag. Så vet du, är den redo? Okej, nu har vi då 7 stycken huvud. Den här kunden ska ha 4 till pitch. Så nu har jag borrat ut och ruggat upp ytan. Så att nu går vi på nästa grej. Och då är det som så att skaften. Nu är det grafitskaft som vi kan jobba med så det kommer bli ganska mycket fibrer som flyger runt oss. Men nu ska ju dessa skaften också ruggas upp. Så det ska vi göra nu. Okej, så nu har vi vi har ruggat upp ytan inuti våra huvuden. Vi har också ruggat upp och skapat oss en yta längst ut på tippen här på skaften. Dessa skaften som jag håller nu, det är taper tip skaft. Det innebär att de är 3,55. Det innebär också att de är avsmalnad så att varje specifikt skaft går in i en specifik klubba. Så här till exempel har jag då ett wedge-skaft. Så detta är till en pitching wedge och alla wedgar som vi ska ha på det sättet. Så att varje skaft går in i ett specifikt huvud så att vi har perfekt passform. Så nu ska vi se till så att vi har rätt passform på varje huvud. Okej, så nu har vi alltså gjort som så att vi har vår huvud, vi har ruggat ut insidan på huvudena, vi har ruggat upp skaften och vi har en riktigt bra fit här nu. Varenda skaft sitter som handen i handsken i huvudena. Så vad ska vi göra nu? Jo, nu tänkte jag faktiskt börja kapa lite längder. Så att den här kunden som ska ha dessa klubborna ska ha dem en halv tum kortare än standard. Så att dags att börja kapa, mäta.
Okej, så nu har vi måttat alla klubbor så att de är rätt spellängd. Vi har kapat alla klubbor som är rätt spellängd. Och här så kan man göra på ett olika sätt. Vissa väljer att svingvikta klubborna redan nu. Vilket vi gör ibland. Vissa väljer att sätta på greppen först så att vi har alla exakta komponenter redo och på klubban när vi ska vikta dem. Så det tänker jag faktiskt att vi ska göra innan vi limmar ihop dem. Men vad som kan vara lite kul att veta just när det kommer till Miura. Vi är ju en Miura Premier Dealer Account, vilket innebär att vi har lite bättre förutsättningar. Vi säljer så pass mycket Miura, men vad som det innebär framförallt också att vi är auktoriserade av Miura att faktiskt bygga Miura-klubbor. Så att alla Miura-klubbor som vi säljer bygger vi själva här i vår verkstad. Men nu tänker jag som så här, mina vänner, att vi ska börja tejpa och greppa de här klubborna. Okej, nu har vi gjort goda grejer. Vi har greppat våra klubbor. Bland det tråkigaste jag vet, men det måste man göra. Och jag vill bara slå ett litet slag för de här greppen. Iomic gör fantastiska grepp. Och man pratar ju ganska sällan om vridstyvhet i greppen. Men här gör man det för att det är ju det du håller i. Om greppet vrider sig när du träffar bollen så kommer det också påverka ditt slag. Och Iomic är, skulle säga, bästa klassen när det kommer till vridstyvhet i greppen. Men så nu ser det ut så här. Jag har ett skaft, jag har en preppad tipp, jag har grepp på, jag har ett huvud. Det mesta är ganska redo. Men nu ska vi börja vikta klubborna. Och jag vill ju att svingvikten på dessa ska vara samma genom hela sättet. Vi jobbar med grafitskaft, vi jobbar med LA-skaft, vilket är ganska butttunga. Någonstans ungefär 4 enheter brukar vi räkna med i känsla att det är. Så att om dessa väger säg D0 så skulle det motsvara en känsla av D3, D4 där någonstans. Nu är dessa kortare och vi har mid-size grepp så det kommer bli en relativt lätt svingvikt på dessa. Men jag tror det kommer bli magiskt ändå. Så att på med lite fruler, på med lite huvuden och så ska vi gå bort till vågen och börja mäta. Okej, då är vi här nästan klara. Just nu har jag ett set med klubbor som är viktade. De är kapade, de är greppade, fruler sitter på, men de är inte limmade. Och när det gäller viktningen så är det ju en fröjd, jag måste ändå säga det är en fröjd att jobba med Miura, jobba med LA och jobba med Iomic. För här har vi komponenter av högsta kvalitet, vilket innebär att varenda gram är mer eller mindre exakt där de ska vara. Så att det enda jag behövde göra, jag behövde justera lite på pitchen för att den skulle hamna rätt. Annars har vi en deviation på 0,3 punkter på alla klubbor. Och jag har knappt gjort någonting. Så det är en fördel när vi jobbar med Miura och Iomic och LA Golf. Men nu ska vi börja limma. Så att nu ska det bli klubbor rätt också så vi kan slå. Okej, nu är vi faktiskt i det
underbara läget där kunden ska få sina klubbor packade och skickade till sig. Så framför mig här nu så har vi våra fina klubbor. Ett Miura Black QPQ 502 LA Golfskaft. Vi har Iomic grepp. De är en halv tum kortare. De är 1 grad flat. Jag har checkat av så att varje lie, varje loft och allting stämmer. Svinvikten är spot on. Och det är egentligen bara ut och svinga. Så grattis till dig, kära kund, som ska ha dessa klubborna i vår, i sommar. Och förhoppningsvis en lång tid framför. Alright, klubborna packade och klara. Nu är det bara postlappen som ska på och rätt ut genom dörren. Och förhoppningsvis en lycklig, härlig kund som kommer skjuta många låga scorer med dessa otroliga fina klubbor. Har ni några mer frågor om hur vi jobbar med klubbbygge här? Ifall du vill bygga om någonting eller då. Vad det än gäller, kort och gott, så vet ni att vi alltid finns här. Ni kan kontakta oss på chatten, på mailen, kom in här, ring, gör vad ni vill. Vi finns här för dig. Vi syns nästa vecka igen. Ha det helt underbart.